på er och som ni kanske har sett, eller välkomna till en ny vlogg förresten. Som ni kanske har sett på Instagram och så har jag och Tobbe köpt en häst. Och det kommer komma mycket frågor, så jag tänker att kan inte ni bara ställa era frågor så gör vi en Q&A om just hästen, mig och ridning och sådär, så att vi kan klara ut allting på en gång. Nu ska jag in på Höx, jag måste ha några grejer och sen tänkte jag att ni ska följa med till stallet och träffa henne. Så får ni se vad det är lite för... Vad det är för liten filur som vi har köpt. Så jag tycker vi går in och handlar vi ska. Frida filmar. Hej Lika! Hej, ska vi till stallet? Det var jättemycket folk inne på Höx. Bors, vad heter det? Nej, Putsbors heter det faktiskt. Ställa borstar, träns och ett bett. Jag hoppas ni hör mig för det är väldigt mycket bilar. Nu ska vi åka hem på paket och köpa lunch. Nu är vi faktiskt hemma igen. Vi skulle iväg på flera ärenden. Men Lycka blev skitarg, alltså verkligen såhär panikarg för hon var så trött. Så jag tog henne att åka hem helt enkelt. Nu har jag förresten... Jag har först fixat tränset. Så att det är bättre såklart och tyglarna ska dit sen. Så det är jag nöjd med. Det var, vad ska jag säga, alltså det är brunt träns, fint. Och jag får säga det är bättre skick än det som följde med hästen. Och... Eftersom vi ska testa rida henne idag, hon har inte varit igång på 2 månader. Så jag tog henne att köpa ett... Så vi kan börja komma igång och hon kan rida och sådär. Hon verkar trivas väldigt bra i stallet. Hon har varit lite olycklig i morse kan man säga. Hon vill inte äta sin lunch och sådär. Men nu verkar hon ha ätit lunch och må bra helt enkelt. Jag köpte även en box och alla borstar har jag köpt häromdagen. Och sen är det några grejer som är i stallet redan. Så jag tänkte att ni får se när jag packar den här väskan. Eller boxen. Putsbox. Skitsamma. Sen tänker jag att vi ska äta lunch och sen ska vi åka ner till stallet. Vem tror ni är segast i stan på att åka och köpa mat? Jo, min sambo. Jag och Frida har väntat i kanske 20-30 minuter nu och jag är hungrig. Jag måste samla lite energi så man... Orkar åka iväg sen. Lycka dock jäkligt gnällig idag. Så vi får se vad hon tycker om att vara i stallet. Som tur är så finns det ju sån här... Åh, jag glömde bort vad det heter igen. Ja, men så här klubbrum. Kan det heta så? Ett rum där man kan sitta, det är varmt och det är kök och grejer. Jag vet inte vad det heter. Skitsamma. I så fall kan ju antingen jag eller Tobbe vara där med Lycka medan hästen rids. Och det ska fixa foderpåsar och allt sånt här till personalen. Och jag tror jag och Nathalie skulle kvällsfodra ikväll. Så vi får se, ni får hänga på sen. Om Tobbe kommer mat någon gång. Annars så vi hörs om en liten stund igen. Jo, det jag tänkte ta upp också. Det är att jag kom på att det var inte så himla länge sedan jag red ändå. Det var 2016. Om det var höst eller vår minns jag inte. Men då red jag faktiskt på en islandshäst. Vi red ut. Och jag tölta första gången. Och innan den gången hade inte jag ridit på, ja men sen typ 2012 eller 2013 tror jag, det var så jättelänge sedan. Och från 2012-13 fram till 16 så var det ingen skillnad. Och innan 12-13 så red jag från ungefär att jag var 4 eller 5 år. Min mamma får väl rätta mig om jag har fel, men jag tror jag var 4-5 år när jag började rida på shettis. Och sen har jag ridit på ridskola, både själv och tillsammans med min mamma. Tävlat mycket så här klubbhoppningar och sådär. Jag har väldigt mycket priser, så jag ska visa dem er faktiskt när jag har hämtat dem. De är ute hos Tobbes mamma just nu. Mitt första grimskaft, jag kommer ihåg, jag fick en ryktlåda med massa grejer. Jag fick ett grimskaft. Då sa jag att det här grimskaftet ska jag ha när jag får min egna häst. Och det är det som är så himla kul också, att jag fortfarande har det kvar. Så den måste jag åka och hämta, för nu har jag min egna häst. Och då måste jag använda det här grimskaftet, för det är fortfarande jättefint skick. Jag har bevarat det väl kan man säga. Så jag såg lite kommentarer att jag inte kan någonting och är okunnig och massa sådär. Men man kan säga att jag har hållit på med hästar ungefär halva mitt liv. Så... Varför äter alla på den jävla hundresvangen för? Varför kan du inte bara vara tyst? Nu kom Tobbe med min mat från hundrestaurangen. Så här kan det alltså se ut när man ska gå till stallet. Ja. Äntligen är vi på väg till stallet. Det börjar redan bli mörkt ute. Och den här kameran är tung.
Nej, men Tobbe är inne på Jula. Vi behöver ha en kniv med oss i stallet som, men det kan vara bra att ha. Ett lås, och han ska köpa en jacka som han ska ha i stallet. Och han sa att han absolut inte skulle vara i stallet. Att det inte är hans grej, att han skulle vara hemma. Men jag tror han tycker det är jättekul att vara där. Så att, ja, nu är det hans tur att köpa stallkläder helt enkelt. Och även fast vi är barnledig idag så har vi faktiskt Kylie med oss som ska hälsa på hästen. Säg hej. Hej. Ni ska få se mer sen. Se om Kylie vågar klappa hästen, gör du det? Ja, du vet ju att jag klappar på den här gråa hästen. Ja, men våran är större. Ja. Men, då... men våran är jättesnäll. Mm. Ja. Ja, men jag tycker vi åker till stallet så får vi se om Kylie vågar klappa hästen. Så får vi se. Mm. Kanske rida också. Mm. Mm-hmm. Jag vill också rida idag, men kanske inte om jag... Vi får fråga Nathalie, så kan du kanske låna deras häst att rida på. Micke Nathalie. På bryggeriet? Jaha. Ja. Så nu väntar vi pappa och så åker vi. Suck. Alltså det finns ingen som tar så lång tid på sig ibland som Kara gör. Men jag hoppas han kommer snart, eller så är det mycket kö. Mycket folk, eller så hittar han inte det han ska ha. Man vet ju faktiskt aldrig innan man blir sur. Men lite stressad är jag faktiskt, för klockan är 3:30 och vid 4:15 börjar ridlektionerna. Så att ja, får hoppas att han kommer snart. Äntligen. Pappa, varför kom det så lång Nej. tid? Varför tog det så lång tid, säger Kylie? Jag tror att testa lite jacka och lite tröja. Nu hittar jag en jättevarm jacka. Vad bra, då slipper du frysa. En morakniv och eltejp. Och inget lås. Inget lås. Okej, skitsamma, vi tar en annan då. Japp. Kylie, mm. Ska vi gå in till våran häst nu? Mm. Vet du vad hästen heter? Nej. Bovlerina. Bovlan. Du kan kalla henne Bovlan. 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 Ja. Ska vi in då? Mm. Är du nyfiken, Kylie? Mm. Att inte upp där. Nej, jag ska inte. Men kan du inte äta? Hur ska jag göra nu då? Fortsätta ge. Nej, men det kan jag inte göra. Jag kan inte ta upp min hand. Vänta tills hon tog. Ge och ge den i krubban. Krubba? Här borta. Hej, Shane. Kom här, polen. Hej. Var fan är den då? Här. Ja, men det står en häst där. Ja. Hej. Hör du, polen? Ge handen då. Nej, jag lägger den här. Men får jag den då? Kom här. Men Tobbe är så Kom här. Oh, han är lite trög. Nå, no, han är trög. Här. Kolla. Alltså, han kommer ju äta på min hand. Nej. Jo. Håll plant bara. Lägg på att håll plant. Ja, inte. Vill du ha mig nu? Jag vill inte ha mig. Är du mätt eller? Jaha, då gick det bra. Ja, ja, okej. Okay. Matte tjej. Ah, matte tjej. Mm, gott. Mm. Är Bobblen en tjej eller kille? En tjej. Jag vet varför den är tjej, för att det var tjejer som ville rida på henne. Nej, killar kan också rida på henne. Ja. Till och med en spik, så jag ska inte röra. Jag ska inte pilla på den där spiken som är böjd. Nej. Hur går det? Bra. Du kan borsta så här, vet du, Kylie. Ja, men hon är kittlig. Det där vill jag göra. Ryggen har du med. Under magen.
Gud vad skicklig hon är. Tycker du det är tråkigt här Lycka? Du ser jättearg ut. Du ser arg ut. Är du glad? Du är suris. Du är en suris. Var det här du ville? Ha en häst? Ja. Med stora näsbollar. Ska du rida Kylie? Mm. Första gången eller det är en tvåde gången för jag har ridit i djupten. Har du? På en kamel? Spännande. Kom. Nu har jag tre år. Jag lägger den här som får i sin. Nu kör vi då. Ett, två och tre. Wow. Upp med benet. Släppta. Så. Var rädd. Men jag är jätterädd. Nej då, det kommer. Nej, men håll, jag håller i dig. Håll i sadeln. Om du lutar dig upp lite. Här kan du hålla. Behöver inte du hålla i tyglarna tycker jag. Okay. Känns det okej? Okay? Du känner lite läskigt. Ja, men det är det i början. Ja. Vi kan stå still lite här tills du känner att du känns okej. Okej? Okay? Det är lite läskigt. Ja, du får se. Du får se. Du får se. Du får se. Okej. Får rida med någon annan bara? Mm. Kroppa då. Wow. Just överrättas jag rider alldeles själv, men inte riktigt. Nej. Nej, man får vänta lite. Du kommer. Glammiga sidan. Nej, jag vet inte hur jag ser ut. Jag vet inte hur mycket vi fått sagt eller hur mycket symmetrik och så det blir. Men alltså, vi lär oss fortfarande i stallet. Vi är ju nya här som sagt. Vi lär oss hästen, vi lär oss liksom allting nytt. Och Kylie red inte på våran häst, utan det var ju Nathalie på bryggeriet och deras häst som hon fick rida på idag. Våran har som sagt inte varit igång på typ 2 månader, så att den kan vi inte rida på än. Utan, jo, jag rider och skrittar lite och så där ska vi göra. Och en vän till mig ska hjälpa mig. Vad ska jag säga mer då? Jag ska fixa klart maten. Och sen ska vi ha så här stallmöte för oss. För oss som är privat. Som är privata här. Eller vad ska man säga? Privathästar typ. Det är lite styr när man kommer in i allting. Så nu ska jag fixa maten och sen gå upp på möte. Har jag fått en stalltjej? Ja. Tack för att du mockar åt mig. Varsågod. Ska ni med upp mötet? Ja, jag ska sitta i soffan. Okej. Tack för hjälpen. Varsågod. Hej! Är det kamera? Har du aldrig sett en sån? Ska du smita? Nej, det tror jag inte. Sådär. Så nu är maten klar, allting är fixat. Nu börjar mötet. Så att jag ska leta reda på Kylie också. Hon har varit med Johan under tiden. Och sen är det möte och sen är det hem. Så jag avslutar den här vloggen nu, så ni kommer få se mycket mer härifrån. Alltså det här är ju bara en bråkdel egentligen. Men jag lovar, det kommer inte bli bara stallvloggar nu. Men när ni hänger med mig så kommer det bli mycket här. Så hoppas jag att vi kan börja rida bollan snart ordentligt. Så får ni se det också. Så länge så får ni ha det bäst. Glöm inte prenumerera. Tumma upp. Och trycka på ringklockan så ses vi snart igen. Hejdå! Every